I ett samarbete med de 22 ökända forskarna eh, som redan tidigt protesterade mot den svenska coronastrategin så har jag fått tag i en text, eller jag har fått en text, av, som är skriven av en av dem. Nämligen Stefan Einhorn, professor vid Karolinska institutet. Och Jag tycker att den är lite sådär lagom ironisk så att jag tänkte att jag skulle läsa upp den här för er som vill lyssna. Konsten att förvärra en pandemi. Låt mig börja med att deklarera ett par saker. Den första är min uppfattning att om vi ska göra något, då ska vi göra det ordentligt. Inga halvmessyrer godtas. Vi går all in. Det andra är att människan, förutom att ha begåvats med konstruktiva sidor, även har destruktiva tendenser. Ja, Det är faktiskt så att vi ibland har en fallenhet för att helt enkelt sabotera för oss själva. Ta en pandemi till exempel. Man kan antingen hantera den på ett traditionellt och lite tråkigt sätt, genom att med några bestämda åtgärder stoppa smittspridningen. Ungefär så som man har gjort i våra nordiska grannländer. Eller så kan man göra precis tvärtom. Så nu följer ett antal råd och tips till beslutsfattare om hur man på bästa sätt kan missköta ett land som drabbas av en pandemi. Jag vill understryka att exemplet är rent hypotetiskt och att alla likheter med verkliga länder beror på rena tillfälligheter. Punkt 1. När pandemin startar gör ingenting. Använd argument som att smittan aldrig kommer att nå ert land och tidigare erfarenheter har visat att det inte blir så farligt om den gör det. <när> Nej då. Kalla gärna dem som har en annan åsikt för hobbyepidemiologer. Punkt 2. När smittan väl drabbar landet välj ut någon som representerar er linje utåt. Och Det bör vara en individ som personifierar den svenska folksjälen. Lite lagom mellanmjölkigt sådär. Någon som människor kan identifiera sig med och samtidigt se upp till. Och i samma veva understryk att den här utvecklingen kunde ingen absolut ingen förutse. Punkt tre. Studera andra länder och hur de angriper pandemin gör sen precis tvärtom. Om andra länder blir väldigt aktiva och börjar stänga ner intag då en loj attityd och genomdrivbara petitesser. Som till exempel att folk ska tvätta händerna ordentligt. Och när människor frågar varför ni inte gör mer, då svarar ni bara med att i ett land, där lyder människor alla instruktioner. Så det räcker. Ja. Punkt 4. I detta skede så bör man ha nerver av stål. Det handlar om att låta antalet insjuknade stiga mot höjden utan att ändra strategin. I det här skedet kan man ha nytta av före detta statsepidemiologer som kan säga det ni egentligen tänker Det vill säga att målet egentligen är flockimmunitet som ni sen kan dementera med eftertryck. Punkt 5. Lär er framföra absurditeter som självklarheter. Träna gärna på de här uttalandena. Många tusen har tyvärr lämnat jordelivet men strategin den är en succé. Människor kan inte klara av att ha munskydd eftersom de då inte kan peta sig i näsan. Problemen i äldreomsorgen är verkligen inte vårt ansvar. Det är alla andra som har gjort fel. Punkt 6. Nu kommer en period när det sannolikt dyker upp en grupp oppositionella. Och Det här är helt naturligt eftersom ni hittills har gjort alla fel som existerar. Och fler ska det bli. Kom ihåg att inte gå in i debatt med dem. De har ju rätt. Utan avfärda dem med att deras förslag inte är vettiga och dessutom ogenomförbara. Punkt 7. Nu kommer det skedet då det gäller att hålla ut eftersom allt fler tänkande människor börjar inse att något är fel. Det gäller att vara välförsedd med argument som låter så bra att det kan verka som att ett land är på rätt väg. Här är några förslag på argument som låter bra, men egentligen är uppåt fel. A. Det går inte att utvärdera förrän tidigast om två år. B. Barn driver inte smittspridningen, inte heller kusiner och mostrar. C. Det finns ingen anledning att testa alla, helst ingen. D. Andra länder är galna. Punkt 8. Rekrytera andra att framföra era märkliga argument. Några förslag är landets utrikesminister, socialminister samt statsminister. Så snart de har gjort bort sig så kan ni känna er trygga för nu sitter ni alla i samma båt och det spelar ingen roll att den läcker. Punkt 9. Erkänn aldrig att ni har gjort fel. Här i ingår också att ni absolut inte får ändra på strategin. För då blir det ju uppenbart att ni har tänkt fel tidigare. Slutligen, punkt 10. Ni kommer naturligtvis att bli avslöjade förr eller senare. Och Det är då ni behöver era politiska kontakter. Här är några förslag på framtida arbetsuppgifter som de kan ordna åt er. A. Länspolismästare i Stockholm. B. Informationsminister i Irak. C. Generaldirektör för MSB. D. Fyrvaktare på en öde ö. Det var några förslag på hur man snabbt och effektivt kan använda en pandemi för att fördärva ett land. Och Vill man besegra pandemin, ja, då gör man bara tvärtom. Bra, va? I nästa avsnitt går vi igenom hur vi kan förstöra ett samhälle genom att dela upp det i ett antal små självstyrande enheter. Vi kan kalla dem kommuner eller regioner. Som dessutom vägrar samarbeta med varandra. Och Veckan efter det ska vi ägna oss åt att förklara hur vi på bästa sätt kan orsaka splittring mellan länder. Genom att bli sura och kränkta för att andra länder inte släpper in våra medborgare och skyller på smittspridningen. Usch. Har nu en fortsatt skön sommar.